Så, här ska vi jämföra två fall för interferens. Jämföra diffraktion och interferens. Så vi förenklar det så att vi har. Med diffraktion menar vi vad som händer när vi har en spalt. Så ljuset kommer in. Plana vågor kommer in mot spalten som har en bredd B. Och vi vill titta i någon vinkel. Vad kommer att hända med ljuset? Vid vinkeln täta. Och då har vi att i vissa vinklar kommer de här strålarna totalt sett att släcka ut varandra. Och det ges av. När vi har ett helt antal våglängder så ger det här oss minima. Och jag ska förklara varför. Jag ska visa det här med en handviftande härledning. Det andra fallet är interferens. Då försummar vi diffraktionen till att börja med och tittar vad som händer när vi släpper igenom ljus genom två eller flera spalter. Så det kommer in ljus, återigen planvåg kommer in. Här vågen är i fas när de når de här två spalterna som är separerade med avståndet D. Och vi vill titta i någon vinkel. Täta, hur ser det ut? Och då får vi en väldigt snarlik ekvation som här uppe. D sinus täta är lika med m lambda. Men i det här fallet är det istället ett max. Så varför får vi ett max här och ett min här? Och det här gäller givetvis för alla m. M lika med 0 plus minus 1. Och så vidare.